Granar gnistra, flingor falla. Nu, i denna tid av jul. Dock, det är ju inte alla som har så där jättekul. Då jag är en fairtrade-vara vet jag att i fjärran land finns det fattiga som bara sliter hårt och dör ibland. För att vi i väst ska kunna dricka oss en billig kopp. Ja, det finns allt rätt så dumma företag, men det finns hopp. Rättvis handel har sig spridit riktigt snabbt på sista tid. Och på denna våg har ridit MR, rättvisa och frid. Jag vill dock vid granens grönska till en ton av julmusik. Stilla natt. Mig i årets julklapp önska schysst och rättvis elektronik. De som denna lur har skapat lever ett bedrövligt liv. Och än idag så har vi ratats ett rättvist alternativ. Bli rörd, bli arg! Var ej passiv! Gå nu genast, på en gång, ut och plugga på rättvis elektronik. .wordpress.com